här delen tänker jag gå igenom hur du kan använda dig av gradskivan, också kallad geotriangeln, i den delen som kallas två linjer i planet. Här är fyra olika uppgifter som jag tänkte visa dig. Den första har vi två parallella linjer, kallas L och M. Hur ritar man dem alltså med hjälp av sin geotriangel? Rita en linje. Kom ihåg, linjer är ju oändligt långa. Och hur ska du kunna rita en annan linje, som jag kallar den här till L, som är parallell med den här? Jo, om du ser de här små sträckorna här, så de är alla parallella med den här kanten som du ritar längs med. Så flytta din geotriangel så att din linje L ligger längs med och rita en linje som är parallell. Så om du vill så kan du göra som så att du tar paus här emellanåt när jag berättar. Och så gör du själv det här i häftet för att träna hur du använder dig av din geotriangel. Beteckningen. Hur man betecknar att två linjer är parallella med varandra. Då använder man två stycken sådana raka streck. L är parallell med, betyder det där, linjen M. L är parallell med M. I tvåan ska jag ha två stycken linjer som skär varandra. Det är den ena linjen. Och den andra linjen kan jag rita var som helst. Nu ritar jag på flit två stycken linjer som du inte ser att skär varandra. Men kom ihåg, de här linjerna är oändliga. Så att om de inte är parallella så skär de alltid varandra någonstans. Så rita alltid tillräckligt långa för att du ska se att det faktiskt är så. Att två linjer inte är parallella med varandra betecknas egentligen med att de är inte parallella med varandra. Alltså du ritar parallellt sträckorna och så ett icke-streck däröver. Den här gemensamma punkten här, den kallas skärningspunkt. Två linjer som inte är parallella med varandra, så de har åtminstone en punkt gemensam och den punkten kallas skärningspunkt. Om de sammanfaller så har de ju oändligt många punkter gemensamt. Kommer till följande. Två stycken linjer som är vinkelräta mot varandra. Den första är ingen skillnad var jag ritar. Det där är min linje R. Men nu ska jag rita en linje som är vinkelrät mot den här. Då utnyttjar jag att det här sträcket här i mitten, det är vinkelrätt mot den här sidan. Så placera din geotriangel så att du har din linje R sammanfaller med den här i mitten. Då kan jag dra ett streck här som är vinkelrätt. Det där är alltså min K. Och med vinkelräta brukar man visa så här med en liten kvadrat där i mitten. Att de är vinkelräta med varandra, så då tar man egentligen den här sidan, det använder man som beteckning. R är vinkelrät med K. Ett annat ord för att de är vinkelräta mot varandra, eller med varandra, så talar man om att de är varandras normaler. Så R och K är varandras normaler. Och det betecknas alltså så där, att de är vinkelrät. Nu ska jag visa åt dig hur man gör en mittpunktsnormal. Och för att kunna göra en mittpunktsnormal, det betyder alltså att det är en vinkelrät linje till en viss sträcka i mitten. Så det kan man bara göra i sträckor. Annars hittar du ju inte mitten. En linje har ju ingen mitt. Så jag drar en sträcka. Sträckan AB betecknar alltid det som står i uppgiften. Och nu ska jag hitta mittpunkten här. När man gör sådana här rita sådana geometriska bilder använder man aldrig linjalen till att mäta någonting, utan det är endast ett hjälpverktyg, men inte till att mäta. Som du ser så här från nollan går det åt båda hållarna, kommer det ut att det räknar härifrån till 1, 2, 3 cent och 1, 2, 3. Nu gäller det att hitta så att du får samma siffra vid båda ändarna av din sträcka där. Så här. Nu har jag 2,8 cm där, eller vid 2,8, och den är på den sidan också vid 2,8. Då alltså mitten här då vid nollan. Nu vet jag vad nollan är, det vill säga mitten. Då flyttar jag på samma sätt som jag gjorde här uppe.
flyttar jag geotriangeln så att den är längs med, ingen skillnad vilket håll. Och så drar jag min normal. Tecknar att den är vinkelrätt och normalen en. Sådär. Lycka till med att jobba med din geotriangel.